Hösten 2006 fick högskolan i Borås en ny logotyp med en känd figur som alltid följt högskolans identitet, nämligen knallen. Att förena det gamla med det nya kan tyckas okomplicerat när vi ser resultatet. Men är det så enkelt? Hur kommer en logotyp egentligen till? Den skulle vara modern, den skulle sticka ut, den skulle vara verkligen något nytt. Men det fanns ett krav att knallen måste vara med. Vi har haft med knallen hela tiden och det var ursprungligen ett beslut 1978 i styrelsen om att högskolans varumärke, logga, ska innehålla en knalle. Och det där skrattade jag lite grann åt först. Jag kände att okej, roligt uppdrag. Den gamla knallen i sitt koppar, det var ju ett gammalt trä eller kopparsnitt som jag hade sett innan i den gamla symbolen. Och i de första förslagen för att modernisera logotypen så tog vi bort den helt och hållet. Men kravet var att den skulle vara kvar. Vi har ju funnit de här 30 åren högskolan har existerat att knallen har en väldigt intressant historia att berätta. Det är väldigt lätt som en högskola att man har tomma kunskapssymboler som någon slags varumärke. Vi har en berättelse som vi kan vara stolta över. Efter att ha prövat ett antal förslag och kastat dem i papperskorgen enades högskolan och Mecka om att logotypen skulle ha formen av ett heraldiskt vapen. Men ett heraldiskt vapen får inte se ut hur som helst. Jag tror att det var tre olika färger i blekt grönt och blekt lila och var det blekt blå också. Så det var omöjligt att acceptera som heraldiskt vapen. Säkert vackert, men oanvändbart för oss. Vad vi gjorde det var att försöka tänja på de här gränserna så mycket som möjligt. Och det var ganska svårt. Ja, heraldiken är ju så stram i sitt uttryckssätt. Så det måste, bilden var ju för detaljerad, det var för mycket skrifteringar och det var kanske inte den kontrastverkan som ett heraldiskt vapen ska ha, fanns inte där. Så det var, men vi hade en lång och bra dialog med formgivaren och jag. Jag slet mitt hår och min sida och Henrik Klackenberg som på Riksarkivet, han slet sitt hår när jag gick över gränsen. Så vi slet varandras hår. Jag tror han har kvar minst i och för sig, men det hade han från början också. Men det var viktigt att få en egen karaktär i det. Det var viktigt att försöka bryta mot de här reglerna så mycket som möjligt. För den skulle funka i verkligheten. Den ska funka som avsändare för varumärket högskolan. Alltså varumärke är ju idag ett ganska, jag skulle säga, degenererat begrepp. För att från början var det ju ett märke, en bild. Och det är väl det fortfarande i lagstiftningens mening. Men med tiden har det överförts till en hel uppsättning värderingar. Kan man ju säga. Det är vårt varumärke. Och man kan säga att en person kan vara sitt eget varumärke. Men i den världen finns ju heraldiken i högsta grad. Hur blev då den slutligt godkända logotypen? Jo, här är den. Ullsaxarna symboliserar Borås stad, lagerkransen den akademiska världen, gult och svart är Västergötlands färger och överst tronar den fembygliga kungakronan, markören för en statlig myndighet. Det vi dock använder på högskolan är den bronsfärgade varianten av logotypen. Jag var faktiskt tveksam när man tittar på delarna i loggan. Det är alltså ett gammaldags, om man så säger, ett riddarvapen. Det innehåller en kunglig krona. Skulle denna möta på motstånd de här symbolerna som ju ändå är väldigt värdeladdade?
Tvärtom så upplever jag att högskolans anställda och studenten faktiskt med stolthet vill använda denna logga. Och det var, det måste jag säga, det var jag inte alls säker på att vi skulle sluta där när vi la fram förslaget.